vara här på Sveriges nationaldag. Hur känns det? Det är en stor ära. Alltså, vi är jätteglada att vara här och att alla är här och alla som tittar. Vi ser jättemycket fram emot att gå i bastor efter det här också. Är det något särskilt som har lockat er att tacka ja? Nej, men vi fick äran att representera Sverige i Eurovision och så hör kungafamiljen av sig, så då ställer vi upp. Vad fint. Ja. Och nu är det dags, kungafamiljen och alla ni andra, att bara bada bastu. Klockan slår, nu är det dags. Alla bekymmer försvinner strax. Bästa bolltid för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din då värmer lika bra som tango med Arja Saijonmaa. Exi, kaxi, kolme, sauna! Vi ska vara bastu, bastu, Vi som breder 100 grader noja. Bara bastu, bastu. Heita på så släng in bara i. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, bastu. Och går upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som breder 100 grader noja. Bara bastu, bastu. Heita på så släng in bara i. Bara bastu, jo. Tack på en kortadu. 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värma järn. Sveitin lackar, ja. exi, kaxi, kolme, sauna! Vi ska vara bastu, bastu. Och går upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som bränner 100 grader på så släpp in bara i. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara vi som bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Ers Majestät! Vi ska vara bastu, bastu. Och går upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som bränner 100 grader noja. Bara bastu, bastu. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu.